kommer Jegorova. Halkar till lite grann i den här brantaste delen av backen. Halkar ganska ofta, Örjan. Ja, det är lite märkligt. Det borde inte vara några problem att få tillräckligt med fäste. Det ser ut som det småslinter lite för Jegorova. Det är ju alltid en balans där mellan fäste och glid. Och det är klart, jämför man med den här USA-flickan så är det 19 sekunder bättre. Det låter inte så där fruktansvärt imponerande. Ja, jag tror inte att Jegorova såg inte ut som hon kommer vara med i den absoluta tävlingen idag. Marianne Dalmo är som ger sig iväg. Var ju väldigt duktig för några år sedan men har haft några sämre säsonger. Gör sin första VM-start i år. I årets VM. Neumanova når inte riktigt fram. Och så står då Gabriele Hest, den unga tyskan, på startlinjen. Hon är en väldigt duktig fritidsåkare men inte lika imponerande klassiskt. Nej, det är 3 mil här som blir hennes starka distans i fristil då. På lördag. Vi väntar på Sigrid Wille upp till 1,6 kilometer. Hon har varit ute i 5,50 nu så att hon är för sent ute. Tyskorna kan ha ett ganska skapligt stafettlag. Ja, de har åkt överraskat positivt här under VM. Kommer Paruzzi, italienskan. Wille passerar på 6.08. Hon är hela 28 sekunder efter Jegorova. Vilka differenser? Ja, det är lite märkligt. Och Paruzzi kommer inte heller att nå Jegorovas tid. Noterar 7.29 på Jegorova vid 2,3 kilometer. En tung och kanske avgörande, för loppet mycket avgörande backe. Ska vi snart ta svingstätt. 1,6. Och vid starten Bicevanzetta. Andra italienska ut idag. Men det är ju Dicenta och Belmondo som är de stora stjärnorna i det italienska laget. De kommer längre ner i startlistan. Finland får alltså ställa upp med 5 damer idag eftersom Maria-Lisa Kirvisniemi räknas som titelförsvarare. Eftersom det inte fanns något 5-kilometers lopp senast så är det hennes seger på 10 kilometer som gäller. Och förutom Kirvisniemi och Mäter så har ju finskan också Lukkarinen som har gjort 2 bra lopp. Hon har varit 9 på båda distanserna. Och jag vill räkna med även idag. Så kommer Svingstedt. Och kommer att få en ganska skaplig. Ja, hon kommer vara långt efter Jegorova. Resten. Väldigt långt bakom. Och då kanske inte Jegorova gått så dåligt som vi trodde ändå. Vi får väl se när de riktiga kanonerna kommer. Men det såg ut som hon halkade så mycket i den där backen, Örjan. Ja, de första riktiga testerna på Jegorovas tid blir ju när Lukkarinen då kommer som har startat här 30 sekunder innan den här polskan. Katarzyna Popiewicz. Och då är det svenskt på startlinjen igen. Och en relativt svag
anmälantid på polskan samtidigt som Wallin ger sig iväg. Presenterad av spiken här som bronsmedaljör i stafett i Oberstdorf 1987. Och då åker hon alltså för en plats i stafettlaget igen. Här kommer Eija Hyytiäinen. Har ännu ganska långt kvar till dess att klockan stannar. Kommer inte att nå Jegorovas tid. Sekunder snabbare än Svingstedt där uppe. Just nu på fjärde plats. Svingstedt passerar på 7.52 vid 2,3 kilometer. 23 sekunder bakom Jegorova alltså. Hon har tappat 6 sekunder där på Jegorova då, mellan 1,6 och 2,3. Marianne Dalmo går ganska skapligt här upp mot 1,6. Vi kommer väl att i varje fall få en tid i närheten av Jegorovas, även om hon kanske inte riktigt når den. Så är det väl en näst bästa passertid på väg här. 5.42 på Dalmo. När Inger Helene Nybråten står på startlinjen. Det har gått väldigt fint i några klassiska lopp i världskuppen. Så hennes 16:e plats på första VM-distansen här 15 kilometer var nog en besvikelse för henne. Ja, jag tror inte att förut som var då passade henne riktigt. Utan hon är säkert revanschugen idag. Hon har gjort många fina klassiska lopp den här säsongen. Det är ju en specialiserad klassisk åkare. Har ju ingenting att hämta i fristidsloppen. Norskorna är överlag bättre klassiska åkare än fritidsåkare. Nu väntar på Jegorova in i stadion. Hon har varit ute i 12.30 nu. Ska vi snart dyka upp. Start nummer 4. Anne Rönning, danskan, startar och vi tittar bort mot backen där. Vi ska kunna se Jegorova klättra upp. Och det 1,6 är Lukarinen, nästa flicka vi väntar på. Jag vann Zeta först. Och det går ganska så bra för Vanzetta upp här. Jegorova är på väg in i stadion nu. Och sista lilla saxbacken upp innan hon kan krypa ihop och åka in i sista backen nedför. Vanzetta kommer att gå in ungefär som Dalmo väl. Och Vanzetta, tiondelar bakom Dalmo som har passerat 2,3 kilometer på 7.33. Hon har tappat ytterligare en sekund bara på Jegorova, hon är fyra bakom. Samtidigt som Nakeikina startar. Och vi kommer här att få en tid i mål som kan bli intressant att jämföra med här framöver. När Jegorova nu bara har en 20-10 meter kvar in och klockan stannar då på 14.27,3. Här är en av dagens favoriter, Solveig Pedersen på startlinjen. Har Svetlana Nagejkina en minut före sig i spåret. Lukarinen passerar på 5.48 vid 1,6 kilometer.
nästan 9 sekunder efter Jegorova. Ska Magdalena Wallin vara på väg upp mot 1,6? Hon har varit ute i 5 och 10 nu. Vantsetta 7.35 vid 2,3 kilometer. 6 sekunder efter Jegorov, och hon har tappat ytterligare 2. Det skilde 4 sekunder mellan dem vid 1,6. Och Wallin passerar på 5.58. 1 sekund efter Svingstedt vid 1,6 kilometer. Men ingen av dem, de är ju 20-talet sekunder bakom Jegorov och var redan där. Svingstedt ska väl vara på väg in i stadion snart. Hon har varit ute i 13.30. Det är Paruzzi här som startar en minut tidigare än Svingstedt. Låg i 5 sekunder före Svingstedt vid 1,6 kilometer. Det är Svingstedt som är på väg upp för backen där borta, så går det mycket, mycket sakta för henne. Hon är, måste vara dödstrött om det där är hon. Det ser ut att ha en vit dräkt, men man lurar sig lite. Det är en andra åkare som kommer där. Femton på Paruzzi. Nybråten då på väg mot 1,6, ja. Ja, Svingstedt är ungefär 45 sekunder efter Jegorova. Och Nybråten kommer att vara kanske 8 sekunder någonting efter, uppe vid 1,6. Startar inte riktigt förtroendegivande idag heller. Carina Jörlin till start. 5.50 till och med, 11 sekunder efter är Nybråten, och då kommer hon väl inte att placera sig särskilt bra idag heller. Carina Jörlin ger sig alltså iväg. Det ska bli mycket intressant att se vad hon kan göra idag. Hon kan upprepa det fina loppet hon gjorde på 15 kilometer. Svingstedt mot mål, 15.14. Komma. Två, närmast då att jämföra med Magdalena Wallin så småningom. Dikenta, en av favoriterna idag, gjorde ett mycket fint fritidslopp där hon var 4. Hon stod över det första klassiska loppet på 15 kilometer. Det har gått lite tungt för henne tidigare under säsongen, men hon har verkligen prickat in formtoppen rätt till VM-tävlingarna. Men om de är lite bättre i fristil så kan de åka klassiskt riktigt bra, både Dicenta och Belmondo. Belmondo är ju till och med medaljör här, så hon åker ju riktigt bra. Vänta på Marianne Dalmo in i mål. Hon låg ju 4 sekunder efter Jegorova vid 2,3 kilometer. Hon har varit ute i drygt 13 minuter nu. Dalmo var 4 sekunder efter Jegorova vid 2,3 kilometer. Och nu kommer hon längst bort i backen där, saxande upp här. Hytiäinen. Dalmo är ungefär 10 sekunder efter Jegorova vid ingången till stadion.
Lokarinnen och Nybråten har båda passerat 2,3 km på 7,40. Det är alltså 11 sekunder bakom Jegorova där. Och nu är hon ganska trött här, Dalmo. Inte så mycket kraft i de där armarna. I 14.38,7. Hon är alltså slagen med 11. Har alltså tappat en del, ja. Tappat 7 sekunder de sista 2,5 kilometerna. Då är det Bichevant Zeta. Och vi noterar att Pedersen går in på vid 1,6 på 5,41. Näst snabbast tid. Nagejkina 5,53 är däremot för långt bak, vågar vi väl påstå. Gabriele Hess. Slår Karin Svingstedt med knappa 7 sekunder. Och här, the grand old lady på startlinjen. Raisa Smetanina, 38 år gammal. Hon tog sin första medalj på den här sträckan 1974 i Falun. Och är alltså fortfarande så bra så att hon tar en plats i det sovjetiska landslaget. Det är imponerande. Svetlana Nagejkina har passerat 2,3 km på 7,50. Tappat 7 sekunder där på Nybråten. Då är man täppta på gång mot mål. Och kommer icke att nå Jegorova. Frågan är hur vi har henne mot Dalmos 14.38. Kommer hon inte heller att klara. Hon var två efter och hon kommer fortfarande att vara lite efter in. 14.43,9. Hon har tappat lite mot Dalmo in. En tid på Solveig Pedersen vid 2,3 km. 7.34, 5 sekunder efter Eggerova där. Dybendal, en stor favorit idag. Och tvåa på det klassiska loppet över 15 km. Då väntar vi på Lukarinen för målgång. Och Görlin vid 1,6. Är vi lite nyfikna på. Det har gått 5,5 minuter för Görlin nu. Lukarinen är på väg mot en tid i trakten utav Marianne Dalmo. Får 14,40 ungefär. Och då kommer Manuela Dicenta här. Då får vi inte se Görlin. Görlin passerar på 5,43. Bra, Karina. Dicenta ligger alltså 30 sekunder bakom Görlin i spåret. Och kommer att gå in också hon på en bra tid. Ungefär som Carina Görlin 5,43, kanske någon ett par sekunder bättre. 5,42. Men då går ju Carina Görlin bra igen här. Vi har Magdalena Wallin på väg in i stadion. Hon är 35 sekunder efter Eggerova där. Och på startlinjen Marie-Helene Westin som den sista i en radda på 6 åkare här med 30 sekunders mellanrum som alla kommer att kunna placera sig bra och jaga nu Billan. Därför att det vore så härligt att se dig göra ett sånt där praktlopp som du gjorde 10 kilometer fritt. Och chansen finns. Marie-Helene Westin lämnar stadion samtidigt som Januszkova kommer upp mot 1,6. Och matchen mellan Magdalena Wallin och Karin Svingstedt ser ut att vinnas av Magdalena Wallin som just nu på väg in mot mål.
15.04,1. Slår Svingstedt med 10 sekunder. Men ingen av dem gör något sånt där riktigt praktlopp. Det har inte riktigt fungerat för Magdalena Wallin i år. Hon är ju annars sådär så att hon liksom knackar på dörren till de här riktigt duktiga flickorna är uppe där och nosar ibland. Men den här säsongen har det gått trögt. Ja, man har en känsla av att hon har mycket större resurser att ta fram. Men det är något som är i vägen. 7.33 på Kalina Görlin vid 2,3 kilometer och det är ju en kanon mellantid. Det är bara fyra efter Jegorova. Hon har gått jämnt med Jegorova mellan 1,6 och 2,3. Och härligt Kalina. En sekund före Pedersen. Pirko Mäte mot 1,6 kilometer men hon är för sent ute. 7.30 på Dittjämta som alltså jagar Görlin i spåret. Det handlar om 2,3 kilometers mellantiden. Italienskan nu 3 sekunder före Görlin har gått 2 fortare än Carina dit. Hon är bara Dittjämta 1 sekund bakom Jegorova. 5.53 på nätet är för dåligt. Ja, nybråten på väg in mot mål. På en bra tid. Hon når inte Jegorova, når hon Dalbo. Det är på håret, hon gör inte det. 14.40,6. Hon har tagit in 5 sekunder på Dalbo, men det räckte inte riktigt. Det är precis samma tid som Lokarinen. Isabella Mancini som då gör ett bra fristilslopp har väl inte riktigt lyckats i de klassiska tävlingarna. Smetanina på väg upp mot 1,6. Ja, det kommer inte riktigt att räcka till för en placering bland de allra bästa. Det kommer att bli en 5.46-47 någonting för Smetanina. Bakom sig har hon Heike Wetzel från Tyskland och ytterligare 30 sekunder bakom kommer Trude Dyvendal som kommer här och här har det väl gått undan. Här kommer vi att få en ny ledartid på Trude Dyvendal. Samtidigt som Belmondo gör sig klar för start. Underbart fin öppning av Trude Dyvendal. Kommer att ta en klar ledning vid 1,6 kilometer. 5.33. Nummer 34, Solveig Pedersen är på ingång i stadion. Hon låg ju 5 sekunder efter Eggerova vid 7. Vid 2,3 kilometer. Nageikina är nu 14 sekunder efter Eggerova. Nageikina 14.56.4. Räcker inte långt idag. Och Pedersen har alltså också tappat på slutet. Nageikina, eller Jegorova har gjort ett bra lopp. Då kommer 1,6. Kirvisniemia som startar 13.30 sekunder före Westin. Och här får vi också en bra mellantid. Hon kommer att vara i trakten av Dyvendal. Hon kommer att ha den näst bästa tiden vid 1,6, Maria Lisa. 5.34. 1,7 sekunder efter Dyvendal. Och var har vi då Marie-Helene Westin? Pedersen går i mål och hon kommer in på femte plats. Hon blir slagen med 3/10 av Lokarinen och Nybråten. 14.40. 14.40,9.
Men var är Billa? Hon har passerat. Hon har passerat på 5.42 och då är hon ganska långt efter. 10 sekunder efter Dybendahl på en sjätte plats. Dybendahl som vid 2,3 kilometer har 7.19. En suverän ledning där. 10 sekunder snabbare än Jegorova. Hon har alltså dragit ifrån med ytterligare 4. Då ska väl Görlin och Dicenta inte vara så långt borta, Örjan. Görlin har varit ute i 13 minuter snart och ska vara på ingång. Marie-Helene Westin, alltså 9 sekunder bakom Dybendahl. I och för sig har, sa Billan på presskonferensen igår, att man har lite respekt för öppningen på den här banan som är mycket, mycket tung i början. Det är möjligt att hon har det lite grann i bakhuvudet, men 9 sekunder låter mycket. Ja, Dybendahl och Kirvis ner med en klar ledning så här långt, men där har vi ju Linja på väg upp i sista backen. 13.35 har hon varit ute nu. Kommer att vara 10-talet sekunder efter Eggerova. Hon har en liten bit kvar till märket. Ja, hon är 15 sekunder efter Eggerova. Då är det frågan om det är Dicenta som är flickan närmast bakom henne i spåret. För det ser ut att vara någon som åker väldigt fort där uppe på krönet och passerar sträcket nu. Kan det vara det, Örjan? 3-4 sekunder före Eggerova om det är Dicenta som dök upp där borta. 7.25 på Kirvisniemi och 7.34 för Westin vid 2,3 kilometer. Ja, det är Dicenta som är på väg in här i stadion. Då blir det knappast någon medalj för Westin idag. Det vågar vi väl nästan säga, för nu har hon tappat ytterligare lite tid. Hon är 15 efter Dybendahl, men nu kommer Dicenta. Ny bästa tid. Så en sekund efter Eggerova vid 2,3, men har avslutat mycket starkt. Och det här är en tid som kan komma att räcka långt. När Dicenta går i mål på 14.24,1. sekunder före Jegorova. Görlin går in på 8:e plats. Slagen med 21,6 sekunder. 14.45,7 på Görlin. Och då har Karina gjort ett nytt bra lopp, även om det knappast räcker till en plats bland de 10 bästa idag. Då har vi Belmondo och Velbe kvar av de riktigt stora favoriterna. Och här kommer Belmondo mot 1,6 kilometer. Hundra meter kvar nu och hon kommer att vara lite väl sent ute. Och då ser vi med mycket stor spänning fram emot vad Velbe ska ha för öppning i det här loppet. Belmondo 5.42. Hon öppnar som Westin ungefär. Här kommer Velbe. Ja. Hon kommer inte att ta ledningen med 1,6. Definitivt inte. Hon kommer att vara efter Dybendahl. Hon kommer att vara efter Kirvisniemi. Gå in på en tredje plats. Kanske.
Och då kan det här bli riktigt, riktigt spännande. Och kommer att vara ganska mycket efter också. 5:40. 7 sekunder efter. Mäte mot mål. Har inte gått riktigt så bra som vi trodde innan loppet. Och så ska vi hålla ögonen då ganska snart för Trude Dybendahl. Dybendahl har varit ute i 12:30 nu. Och då ska vi spana där bortåt backen, därför att det är väl inte helt osannolikt att det är en världsmästarinna vi sitter och spanar efter då, Örjan. Nej, hon hade då på de som gått i mål hade hon 10 sekunder till godo på Eggerova vid 2,3. På det kända hade hon 11 sekunder. Hon var snabbast upp till 1,6. Är det Dybendahl som kommer högst upp i backen där? Har sen också haft bäst fart av alla mellan 1,6 och 2,3. 7:35 noterar vi på Belmondo, samtidigt som du får titta där upp början. Och ditt märke, Metanina mot mål. Men hon är för sent ute. Ja, det ser ut att vara Dybendahl. I så fall är hon 22 sekunder snabbare än Eggeroven. 18 sekunder snabbare än Dicenta. Och hon glider långt, långt, långt in på stadion. Hon är alltså strax bakom Smetanina. 100 meter bakom ungefär. Och nu så stakar hon och stakar och stakar. Och det är kraft i de tagen. Det är helt annan kraft i de tagen än vi såg till exempel Dalmo Hagen på upploppet. Men hon är trött. Men hon har gått fort. Och här är det en medalj på gång, men av vilken varör? Hur långt ska 14.04,2 räcka? Hon har tagit Dicenta med 9 sekunder de sista 2,5 kilometrarna. Hon har alltså haft samma tendens genom hela loppet. Hon har dragit ifrån och dragit ifrån och dragit ifrån. Då gäller det mot Kirvisniemi som startar minuten bakom, som var 6 sekunder bakom henne vid 2,3 kilometer. Där är Kirvisniemi, som är cirka 15 sekunder före Eggerova. Hon är 7-8 sekunder efter Dybendahl. Då har Kirvisniemi gått bra, men inte tillräckligt bra. Och vi får en mellantid på Välbe vid 2,3 kilometer som heter 7:33. Har hon tappat på Dybendahl? Tappat ytterligare en 6 sekunder. Och Dybendahl kommer med allra största sannolikhet att bli världsmästarinna. För Kirvisniemi är trött. Hon kämpar och kämpar. Kommer icke att vinna, men kommer att kunna ta en medalj alldeles säkert idag. 14.09,9. Så vi Billan Westin högst upp där. Hon har startat halvminuten efter Kirvisniemi. Och Westin passerar nu ditt märke, Örjan. Ja, hon är 11 sekunder efter Eggerova. Och Jegorova ligger alltså just nu trea. Då kommer Billan kanske inte ens att vara bland de 10 bästa idag. Det har alltså inte fungerat riktigt bra för Marie-Helene Westin idag. Och då är det knappast någon, vågar jag säga, som kan hota Dybendahl, för att Välbe kan inte avsluta loppet så. Det finns knappast någon chans. Det såg inte ut så heller upp mot 1,6 år. Nej, hon såg lite sliten ut faktiskt. Hon såg att hon fick det stämmer inte riktigt åt min för henne. Och då är det kanske så som vi såg en tendens till också på herrloppet. Vi ska ta in Billan här på 14:42,0. Att de som har åkt alla distanserna av de riktigt bra, det vill säga Välbe, Belmondo och Westin, de är inte riktigt sig själva lika idag. Utan det är de som har stått över en distans som lyckas i den här tredje på den här tredje sträckan. Det var precis samma tendens i här loppet. Ja, de här tre första tävlingarna kommer ju ganska tätt. Man har ju bara en vilodag mellan loppen, och det är klart det. Westin sina spår både fysiskt och kanske psykiskt också när det gäller uppladdningen. Westin ligger på 9:e plats. Det är alltså 1:a Dybendahl, 2:a Kirvisniemi och 3:a Dicenta just nu. Jegorova är 4:a och Westin är 9:a.
Och Görlin på 12:e plats gör ju ett fint lopp idag igen. Belmondo har varit ute i 12 minuter strax. Och ännu syns ingen italiensk direkt i sista uppförsbacken. Ja, Dybendal har verkligen prickat in formen perfekt för VM-tävlingarna. I världscupen tidigare år så har inte varit bland de 10 bästa i något lopp. Men hon visade i fjol, då hon faktiskt var världens bästa klassiska åkare, att kapaciteten finns. Och det är fortfarande väldigt tomt i den där uppförsbacken. Hur lång tid har Belmondo på sig, Örjan? Belmondo till märket. Till höjden av backen där så ska vi se. Hon har en minut mot Eggerova. Och ska alltså vara, hon har cirka en halv minut mot Dybendal. Då ska hon alltså ännu inte synas. Och i den 10 bästa lista vi har just nu så är det inte några stora överraskningar. Det är de många av de väntade namnen. Frågan är om det ska bli en italiensk medalj idag. Det är väl närmast det striden nu gäller, om Dicentas tid på bronsplats nu ska kunna räcka. Nu är Belmondo på väg upp för backen här. De ser ut att vara för sent ute. Jag tror inte det blir någon medalj för Belmondo idag. Belmondo har ju kört ungefär som Westin i de tidigare delarna av loppet, ja. Och det har ju faktiskt Velbe också gjort. Så då talar väl mycket för att Dicenta kommer att kunna knipa bronset. Ja, Belmondo är ungefär som Westin i ingången till stadion här. 10-12 sekunder efter Eggerova. Och det lutar alltså åt italiensk medalj idag, men inte för Belmondo som knep bronset i 15 km loppet, utan för Dicenta. Medaljtiden är ute för Belmondo och nu tickar det på den ena efter den andra. Westin har alltså 14.42. Ska hon klara det? Det är väl precis på gränsen. Diagonalar in den sista biten nu. Nej, hon slår inte Westin. Hon missar med en halv sekund. Och nu ser jag Velbe längst bort i backen där, men hon är för sent ute. Så de tre medaljerna är redan klara. Hon är för sent ute också mot Dicenta alltså. Och Jelena Velbe visar mänskliga drag. Hon kan också bli trött, det trodde man knappt. Velbe är 20 sekunder efter Eggerova. Då kommer hon knappast ens att slå Westin då. Westin som ligger på 9:e plats nu. Görlin är nerflyttad till 14:e. Och här kommer då dagens stora favorit. Slagen med mycket, mycket. Jelena Velbe. Som alltså inte orkade efter sina urladdningar och sina utklassningssegrar på 15 och 10 kilometer får nu se sig slagen av många av Westin. Hon blir inte bland de 10 bästa. Ja, det här är oväntat att i ett rent vinterföre inte Velbe tar en 19:e plats för Jelena Velbe. Inte en plats bland de 15 bästa. Undrar hur många som har tippat innan. Ja, vem hade kunnat ana något sånt? Och de norska framgångarna, Örjan, fortsätter. Det är nog väldigt vad Norge öser på här. Ja, fantastiskt idag. Dybendal 1 och Dalmo som 5. Överraskande. Nybrotten 6 och Solveig Pedersen 8. Man har alltså alla sina 4 tjejer bland de 8 bästa. Det är bara att gratulera Norge.
Och just ja, jag undrar ju om inte de sovjetiska ledarna nu börjar känna vissa oroskänslor i magen inför stafetten. Ja, för det är bara Velby då, de ryska tjejerna som, och Tichonova då i fristil. Men sen har man ju då två till platser i stafettlaget som inte känns riktigt säkra, kan jag tänka mig, för de ryska ledarna. Därför att ett sovjetiskt damguld i stafetten, det var väl på förhand den mest givna guldmedaljen av alla i hela detta VM nästan. Ja, det har jag i alla fall ogarderat på mitt kit. Och en sak till, Örjan, att glädjas åt idag. Jag tror att man i Finland drar en suck av lättnad att man äntligen har fått en medalj i detta världsmästerskap. Där, genom Marja-Liisa Kirvisniemi, som alltså tar silvret slagen med 5,7 sekunder utav Dyvendal. Ja, skönt besked för Marja-Liisa Kirvisniemi. Hon var lite osäker efter 15 kilometers loppet och hon klappade igenom. Men här fick hon ett positivt besked att hon är med i världstoppen. Finländarna har hela tiden sagt att 5 kilometer... Roligt att de känta med bronset här. Ja, roligt att värdlandet får medaljer. Och så kan vi då njuta av denna bild av Trude Dybendahl. Det var härligt att se henne ute vid 1,6, Örjan. Det var ju ingen som åkte som hon. Nej, suverän åkning. Både Dybendahl och de känt har ju haft en ungefär likartad utveckling över den här säsongen. Båda har varit lite halvdana sådär på världscupen, men verkligen kommit igång här till VM. De var ju båda två med och slogs i världscuptoppen förra året, så man har ju vetat att resurserna har funnits. Eggerå var ju tillbaka också, hon har ju inte gått så bra på de inledande distanserna med, men kommer fyra här, det är kul att hon är tillbaka. Vi lurade oss lite på henne, vi tyckte att den här mellantiden hon hade upp vid 1,6 inte var så märkvärdig och vi tyckte att det såg lite lurigt ut i hennes åkning när hon halkade ganska mycket, men hon höll bättre än vi kunde ana. Ja, det visade sig att det var många som såg ut att ha lite problem med fästet där, det släppte för fler och fick saxa. Jag tror att det var många som chansade på att valla för glid så att säga och ha väldigt snålt med fästvallan. Ja, det där är ju alltid en avvägning. Man försöker ju träffa den optimala vallningen och då blir det ju en del som får lite bakhåll. Och här har vi ju faktiskt en av skidhistoriens, den kvinnliga skidhistoriens riktiga giganter. Hon sopade ju rent på guldmedaljfronten redan 1984. Så kom hon tillbaks som guldmedaljös 1989. Nu har hon fött sitt andra barn som hon alltjämt ammar och kniper nu silvermedaljen. Det är en härlig idrottskvinna det här. Ja, härligt. Stor positiv överraskning idag är Marianne Dahlmo som inte har gjort mycket väsen av sig de två sista säsongerna. Går in på en femte plats. Det är faktiskt lika med det bästa hon har gjort i VM och OS-sammanhang tidigare. Och Finlands första medaljör i detta världsmästerskap är förstås väldigt glad och nöjd, Marja-Liisa Kirvisniemi. Och här är bronsflickan vi kämpa. Ja, det var roligt för det känta. Hon missar ju prispallen med 2 sekunder på fritidsloppet. Trodde att hon var medaljör ända tills plötsligt Marie-Hélène Westins väldiga forcering på slutet kom och gled in på silverplatsen här. Och Italien har också ett mycket intressant stafettlag. Man har ju då DiCenta och Belmondo från de starka kortet. Sen har man Paruzzi och Vanzetta som kompletterar och det är...